Hej allesammans och välkomna till en lite kortare video idag igen. Idag ska vi öppna Beauty Pros 12 Days of Advent. Och det här är, eller 12 Days of Christmas faktiskt. Och det här är en utav de kalendrarna som jag faktiskt fick otroligt stor nytta av förra året. Och som jag faktiskt, trots att ni kanske inte bryr er jättemycket, köpte av The Pure Amusement att jag kommer behålla allihopa. Och det här är alltså en sheet mask adventskalender ifrån Beauty Pro. Och det här är helt enkelt 12 stycken masker. Det är inte mer spännande än så, men ack så användbart. Jag älskar sheet mask, jag tycker att det är en härlig lyxig grej. Och hela hösten och vintern förra året så använde jag och Fredrik de här. Fredrik är min fästman för er som inte vet. Och så himla nöjd. Så jag tänkte att jag skulle visa den i år igen ifall det finns fler maskoholics där ute, för det är ett bra pris på den här för 12 stycken sheet masks. Och om det är några fler maskoholics där ute som gillar den här. Om ni inte tycker att den här är så jättespännande, glöm inte bort att kika på mina andra. Jag tror att jag har lagt upp 55 plus adventskalendrar vid det här laget. Och jag vill inte vara ens med den, men vi är inte i närheten av klara. Vi har 50 stycken kvar typ. Så nu öppnar vi den här adventskalendern. Och jag börjar med nummer 1. Och det är ett jättesmart system, nu ska vi se. Jag bara flyger upp den så här. Det första är Coconut Infused Sheet Mask. Jag vill också säga att jag älskade de här sheet maskerna överlag, så jag har faktiskt köpt fler och använt fler ut efter kalendrarna. Jag letade till och med efter kalendern på rean, typ om det var någon som fanns kvar, men det fanns inte. Så den är nog ganska populär, men de här är superpopulära. Det är ett brittiskt märke tror jag. De är veganska, de är plantbaserade så att du kan... ja men de här bruna är plantbaserade förresten, jag tror inte kanske att alla är det, men många är kompostbara och hållbart framtagna liksom. Det här är Coconut Infused Sheet Mask och min hud, om ni kanske har hängt med här förut, är att de inte, jag gillar inte coconut så jättemycket, men det är coconut oil. Coconut water går bra. Det står inte här, det står bara our coconut ingredient is grown and sourced from Thailand. Och sen så står det fruit extract. Jo det är coconut oil, då kan jag inte ha den här tyvärr. Min hud bryter ut direkt, men coconut water tycker jag om. Den här ska vara anti-aging. Och det är en biodegradable bamboo sheet mask. I love it. Inte this one, but I love the whole, you know. Och så ser man här då, så sticker de bara ut så här, så lockar man ut den. Det här är brightening sheet mask. Och där är deras kollagen, vitamin C och aloe vera anti-aging. Den här har jag haft förut och tyckte mycket om. Trots att min hud är lite smårädd för vitamin C, det är ingen favoritingrediens för mig. Även om jag har några favoritvitamin C-produkter så blev jag onekligen taggad. Den här har också andra saker i sig som niacinamid och mycket annat. Superhärligt, jag får jättemycket lyster och jättemycket glow i huden flera dagar efteråt. I love that for us. Super nice. That one I will keep. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi deras Eye Therapy Under Eye Mask. Så det är sådana här som man alltså sätter under ögonen för att deepuffa, återfukta, etc. Perfekt, det här brukar jag ha när jag ska göra något speciellt. Inte alltid, jag använder sheet masks mer än eye masks. Men det är perfekt om man är väldigt puffig, väldigt torra under ögonen, etc. Och det här är ett anti-aging formula då. För att... stimuleras av den kollagen, grönt T, vitamin A och E. Och vitamin A är, om ni inte visste det, retinol. Så det måste vara väldigt effektivt. Love that for us. 4. Jo då, den var här. Det är plantbaserade, de är bruna så de syns inte alltid. Det här är deras Herb Infused Sheet Mask. Den här har jag också haft förut och jättehärlig. Väldigt, väldigt lugnande. Jag var lite rädd för det förut för att den är... det är ganska mycket essential oils i den här. Det är kamomill, rosemary och så. Men min hud älskade den här. Jättelugnande, väldigt balanserad. Typ när min hud har ballat ur lite grann. Vilket den gör då och då, det gör väl alla våra hudar. Så den här. Love that for us. 4, 5. I lucka nummer 5 så har vi hand therapy. Collagen infused gloves. Det fick vi i kalendern förra året. Och de snodde Fredrik. Vi fick också fötter, spoiler alert, stor chans att det kommer komma den här med. Och de snodde Fredrik också, han älskar de här lite konstigare maskerna. Ansikte, eller vad heter det, såna här som man sliter bort. Han gillar såna här riktiga svarta, konstiga färger, såna här för händer, fötter och sånt. Han älskar sånt, han älskar de här, ni vet. Jag vet inte om det här märket har det, men du vet, som man lägger på fötterna och sen efter några dagar så pilar hela fötterna av.
Han lever för det. Den här har i alla fall star, anis, oliv och apple. That's cool. Six is over here. Då är vi halvvägs. Oh, bubble cleansing mask. Det här blev en av mina... Men... Det var inte ens riktigt så man skulle ta upp den, men spelar ingen roll. Det här är detoxifying bubbling cleansing mask. Och den här, så nice. Verkligen, det står också det, non-drying. Och det stämmer verkligen, de flesta såna här brukar torka ut min hud lite grann. Du vet, det bubblar, det rengör, det djuprengör, det exfolierar. Men lämnar min hud så stram. Men det gör inte den här, och den är jättehärliga på sig. Den liksom pyr under hela, tänk en brustablett bara psh. Och bubblar. Den har activated charcoal, kol alltså, ginseng och tea tree i sig. Så, nice. 7. I lucka nummer 7 så har vi retinol under eye patch. Och den här heter till och med det. Retinol, vitamin C och aloe vera. Inte testat den här, men det är ju samma princip antar jag. Som de här. Och som sagt, de här är ju... fenomenal att ha om du ska resa någonstans, om du ska göra någonting, du ska på bröllop, party, date. Love that for us. Hoppa. Där har vi en till plant based, och det är deras rose med ros, kamomill och seaweed. Och det här är också då en sån här biodegradable mask. Alla de här med brunt går att slänga direkt på komposten liksom. Supertrevligt. Ja. Lugnande, återfuktande. Nice. De här lugnande återfuktande brukar ofta vara ett lite säkrare kort om man är rädd för vad man är kinkig mot och så. 9, var det 9 verkligen? Ja, det kan det nog ha varit kanske. Var det där 8? 9, ja. Det här är jag kan inte uttala det svenska, eller på engelska. Turmeric infused sheet mask. Den har sojabönor, socker, sugarcane, är det bara sockerrör eller? Och turmeric, det är... men du vet, den gula kryddan i köket, vad fan heter det på svenska? Det här är det jobbiga med att tänka sånt så mycket på engelska. Inte testat, anti-aging. Spännande, gud vad heter turmeric? Den är gul, men gud vad heter det då på svenska? Spelar ingen roll. 9, 10. I lucka nummer 10 så har vi avokado. Det här är en av mina favoriter, den här har jag gått igenom massor utav. Jag köpte ett 5-pack bara i början av sommaren typ, som jag redan har tagit slut på i sommar. Det här är avocado infused sheet mask med avokado, chia och wild gems. Och gems är väl sötpotatis, eller? Det här är i alla fall super, den är ganska flötig som en sheet mask. De flesta sheetmaskarna fokuserar mycket på fukt och så. Den här är ganska flötig. Oh, I love you! Den här ska jag använda idag. 11, vi har 2 kvar. Vi har en pumpkin infused sheet mask med bergamot, ivy och pumpa. Exciting, det här är också en biodegradable one. I like that. Och sen nummer 12. Sist ut så har vi fotmasken. Och det här är då, det var det jag trodde de brukar vara med. Det här är med kollagen, mandelmjölk, nej mandelolja förlåt, och pepparmint för att den ska lukta gott. Fredrik älskade de här förra året. Alltså, han bara snöt den direkt. Han bara, får jag ta dem här? Hejdå. Och så tog han dem och använde dem. Och han älskade dem. Vilket jag älskar. Jag tycker att det här är jättebra, som sagt, det är liksom inga surprises i den här kalendern. Det är ju liksom, det är vad det är, men jag gillar Beauty Pros Sheet Masks jättemycket. Jag blev jätteimponerad förra året. Och jag tycker att det är en rolig mix med mycket olika, det är lite ögon, det är lite till kiten, det är lite händer, lite fötter. Och jag tycker att det är skitbra. Så är ni sugna och använder mycket sånt här, då tycker jag att det här är jättebra. Jag tror att kalendern kostar runt 450-500. Och det är väldigt bra för 12 stycken sheet masks. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon trots att det var en liten repeat. Och så syns vi igen i min nästa video.